Stark start på Miron Weber från Linköping som har hunnit upp Sebastian Nylander utanför honom. Vi ser om Albert Widman kan blanda sig i det där. Det ser ut att vara rött före två jagande blå kommet av Miron Weber. Tar han hitsegen i den här första hiten. Oj, han fäller sig så pass kraftigt att där andra har så pass kvar där. 25-25. Ja, ser det inne på läpparna där bakom. Han är ändå segrat. De två personerna där slog svensk rekord i veteranklasserna för sina grenar. Jag har tyvärr inte namnen på dem, vilka, vad de hette nu. Där har vi det sista hitet i väg på 115s 200 meter och ser ut att vara relativt lent ändå eftersom jag tror att de ofta har stycken Lundgren knaprat in en del på Mattias Emmeretsen. Vi ser så i en sidospringer om nu genom den sista kurvan och det är Leåkjäder Filipstadskillen Lundgren som åtta greppen in på upploppet och går en fin seger här i tredje hitet 30-08. Så har vi också utmaningar när det gäller att mäta Isabelle Malmborgs tredje hoppet här.